döden och livet. Här på sjukhuset så är de tankarna kring livet och döden alltid på något vis närvarande. Visst är det så att vi kan så mycket mer idag än tidigare under mänsklighetens historia. Vi lever längre och vi kan få hjälp med väldigt många åkommor. Men i slutändan kan ingen av oss undkomma döden. Så ibland blir det att vi funderar över det. En av texterna den här söndagen, den handlar om hur Jesus räddar en ung flicka från att dö. Och det är så vi önskar att det skulle alltid vara. Att Gud skulle rädda oss från döden. Och särskilt när det gäller unga människor. Och med ung idag, minst 75 år, så tänker vi, och gärna senare också. Så hur är våra tankar kring livet och döden när det kommer nära oss? Vi här på sjukhuskyrkan gör några nedslag. Kvinna, 56 år. Mitt i livet blir jag plötsligt sjuk. Jag förstår inte varför eller hur. Det bara kom. Läkarna säger att jag kan dö av det här. Men jag får behandling och jag hoppas. Jag kämpar och jag ber, för jag vill vara med i livet med min familj. Jag vill inte dö. Inte än. Gode Gud, du som kan rädda människor från döden, hjälp mig. Man, 88 år. Jag har levt ett rikt liv, fått utföra mycket och fått uppleva mycket, fått ta emot mycket. Jag är mycket tacksam för det jag fått vara med om, men nu, jag hör dåligt, jag ser dåligt och jag orkar inte mycket. Min fru dog för 5 år sedan. Mina barn och mina barnbarn har sina egna liv. Jag oroar mig mycket för min dotter som har drabbats av en svår sjukdom. Att jag har drabbats och har en sjukdom som tär på mig, det är inte roligt, men det är naturligt. Att hon skulle drabbas, det förstår jag inte. Kan inte jag få dö istället för henne? Jag har hoppet om att Gud väntar på mig och jag längtar och väntar efter det. Men kan inte hon få leva? Flicka, 16 år. Jag tänker på farfar och på mamma. Han är gammal och sjuk, men mamma är mitt i livet. Och jag förstår inte varför hon är så sjuk. Det är inte rättvist. Det är så fel. Farfar är så fin och har alltid funnits där. Jag vill att han ska leva, men jag kan förstå att han kanske inte vill vara med längre. Han ser dåligt, hör dåligt och så har han ont. Jag vill att han ska leva, men försöker förstå att han kommer att dö. Men mamma, varför skulle hon bli sjuk? Jag ber varje kväll att Gud ska göra ett under och att hon ska bli botad. Hittills har det inte skett. Jag läser i Bibeln att Jesus botade flera människor. Varför kan han inte bota mamma? Vi fick aldrig några garantier för hur långt vårt liv ska bli. Eller hur det ska bli överhuvudtaget. Vi har lärt oss mycket. Och vi kan hjälpa varann på väldigt många sätt. Också med kroppen och själen. Vi kan så mycket mer än på Jesu tid, men det finns gränser. Döden är slutet för oss alla, förr eller senare. Och vi har aldrig fått något löfte om ett långt liv
utan krämper. Vi får be om undret. Och ibland händer det, men det är inget som vi har någon kontroll över. Det är inte vår sak. Men det vi har fått som löfte, det är att Gud går med oss i både med- och motgång. Han vandrar med oss i livet. Aldrig längre bort än bönens tanke. Och också i dödens närhet är Gud med oss. Vi ber. Vi tänder ett ljus för de som är sjuka, till kropp eller till själ. För de som behöver din läkande närvaro, Gud, för att hoppas, för att förstå och för att orka. Kom med din närvaro och ge lugn och hopp. Kom med din helande kraft, det ber vi. Men vi ber också, ske din vilja. Vi tänder ett ljus och ber för dem som står bredvid och känner sin maktlöshet när de ser kära och nära lida. Kom med lugn och hopp och framtidstro, hur den ser ut. Kom med kraft att förbli i det svåra och orka stå ut. Vi tänder ett ljus och ber för dem som känner sig utlevda och längtar hem till dig. Tack för hoppet att du har något i beredskap åt oss alla den dag livet tar slut. Håll oss i din hand, i liv och död. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.